Vi börjar egentligen redan nu med dagens första grej och det är att Sveriges Television gör ett snyft reportage om en kriminell som inte får vistas i ett område. Elias, du, du lyfte det här och tuggade nästan fradga när du såg det. Va, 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 vad håller SVT på med? Vad har hänt? Ja, det här är någon kriminell invandrare då, som har dömts för bland annat narkotikabrott och misshandel, tror jag det var. Och det är alltså då bevisligen en person som polisen då anser bidrar med otrygghet i delar av Göteborg, ganska stora delar av centrala Göteborg. Så därför är han portad. Och det här är då med hjälp av tidigare regeringens så kallade vistelseförbud. –som infördes i var mars eller februari. tror jag. 1 februari. Ja så var det och han är, den, den här personen är då den första människan i Göteborg som faktiskt blir eh, utsatt om man ska säga, för den här eh, åtgärden. Då. Jag tror han är till och med först i hela Sverige. Nej, nej, nej det, där är han det är inte för de har ju portat flera personer från eh, Rågsved. Var det? Jaha. Och det var ju en stor framgång. Ja, just det. Då blev det betydligt lugnare i råg så att, man ja, exakt. Sa att Ni får inte befinna er här ja, helt enkelt. De som bodde där var ju väldigt nöjda med det. Och det var ju typ sju, åtta personer. Det var. det var ju väldigt alltså, litet i sammanhanget med hur många som bor där. Det är bara några få personer som man behöver göra sig av med så att säga. Jo, men är inte det ganska talande för det här med gängbrottsligheten? Att det är ett fåtal människor som förstör så ofattbart <laughs> för alla och mm. den politi politiska klassen har varit så impotent och inte kunnat lösa det här nu. Visst, ett vistelseförbud är ju ett bra första steg. det bästa vore ju att de inte är i landet. Vistelseförbud för nationellt. Så. Mm. Nationellt vistelseförbud för mm. kanske är det bästa steget. Men, mm. men då att SVT väljer att fokusera på ett snyftreportage för han säger att jag ska överklaga det här och mm. det känns inte rätt. det här. Och det här är ju då en dömd kriminell man som är dömd för flera brott. Mm och polisen gör en bedömning att han är ett hot. Men varför släpper SVT fram och låter honom gråta ut så här? Varför pratar man inte med göteborgarna eller hans brottsoffer hur de känner? Ja, de vill väl troligen nyansera det här lite grann med den retoriken som råder i samhället nu, att vi ska ha hårda tag och så vidare. Vem är det som blir lidande när vi har hårda tag mot kriminella? Det är kriminella naturligtvis. Mm. Så då är det de, de som får föra fram sina historier. Ja, är du förvånad över det här, Isabella? Att, att det blir det här offermentaliteten... till att man ska sitta och... Ja, Den här kriminella personen får inte nu längre vistas fritt i delar av Göteborg ja. eh, och för polisen menar på att hans kriminalitet utgör en fara mm. på det området. Och så kommer då stadstelevisionen och känner att nej, men den här killen måste få gråta ut på bästa sändningstid. Ja, ja de har ju intervjuat honom och han säger så här citat. Jag förstår dem, men det är inte bara jag själv som gör allt på stan. Det låter som att han, han efterlyser ännu fler vistelseförbud också. Så det är ju bra. Så att det liksom, ja visst jag bidrar till otryggheten men det finns också andra som gör det. Och varför ska jag då liksom särbehandlas ungefär? Men de säger ju här också att det kommer ju säkert bli fler nu i den här kriminella grupperingen som han tillhör som även kommer omfattas av det här preventiva vistelseförbudet. Och det är ju liksom en ett geografiskt område i centrala Göteborg. Bland annat omfattas ju Andra Långgatan där det ofta är stökigt, där det sker mycket narkotikahandel, där det ligger mycket restauranger och barer, där vi haft ett sprängdåd till exempel. Så att, och det, de människorna som bor där, de upplever ju en otrygghet. De behöver ju hela tiden handskas med de här människorna som stökar till det på det här viset. Men, men vad blir konsekvensen om han helt sonika struntar i det här går där. Är det böter man får eller hamnar man i fängelse? Täng, enligt reporter, report, han har ju faktiskt struntat i det. Ja. Har ni, han är, jag säger ju det på SVT att han åker dit ändå bara för att byta buss eller byta tåg eller vad ja. det är för att handla, säger han också. Och då frågar reportern, är du inte rädd för att få fängelse och så vidare? Så jag menar, bevisligen så ligger ju fängelse i straffskalan om man bryter ett kan ganska rimligt kan man tycka. Vilket är Men Han verkar inte vara rädd för det. Och jag ser lite grann, Det här är som ett prov lite grann på vad polisen faktiskt förmår att åstadkomma. Mm. Dels är det, Kan de hålla den här personen borta från de här delarna av Göteborg? Som de nu försöker? Kommer de lyckas med det, eller kommer han kunna strosa runt där i fritt? som vanligt? Mm. Och kommer domstolen gå på hans linje? För han kommer ju överklaga det här. Vi får se om de tycker att polisen har gjort fel eller inte. Mm. Ja, för Det där är ju ganska vanligt förekommande i Sverige, att politikerna stiftar Ja, nya hårda lagar mm. som de säger i alla fall, eller förlänga straffen och när domstolsbingon kommer in i det hela då brukar det ändå bli, nej nu dömer vi till minimistraff eller så friar vi. Det finns ju flera sådana här hårresande exempel, bland annat när en man som slängde en handgranat mot en fullsatt polisbuss i Botkyrka 2015, hans DNA fanns på granaten, men han blev friad för man kunde inte bevisa att det var han som slängde granaten. Det, det här är ju då Sverige 2015-2016 vill jag minnas. Mm. Ehm, och det talar ju ändå någonstans där hur domstolarna aktivt jobbar för att mildra ner saker så himla mycket. Mm. Ehm, hur, hur kommer det sig? Ja, det har ju varit frustrerande att se att de alltid dömer i den lägre delen av straffskalan. Ehm, när vi har den här typen av situation med brottslighet i Sverige. Det har ju varit frustrerande att se. Det är som att det inte har hjälpt att vi har infört lite strängare straff. Nu har det varit marginellt strängare straff på många olika brott, men att man inte tar i ordentligt. Många jurister. Morgan Johansson han införde ju några straffskärpningar, men det var ju bara någon månad hit och dit. Och så där. Det, det gav ju ingen större effekt. Många jurister är ju bara patologiskt vänster också. Alltså de tänker ju att hellre fria en man som är skyldig än att låsa in en man som är oskyldig. Så de vill ju absolut inte göra fel på den. Uh -huh punkten någonstans Att någon, oj, någon fick ett något oproportionerligt straff som är hårdare än vad de kanske förtjänade. Det är helt uteslutet för dem. Därför friar de hellre än fäller. Mm. Men om, om vi återgår till den här grundgrejen. Att nu har ju då polisen börjat få de här verktygen att blocka människor från att göra det här. Vi vet ju i Rågsved, det var Dagens Nyheter som intervjuade boende där som var väldigt glada över det. Att nu har det blivit mycket lugnare. Det var inte samma öppna knarkförsäljning. Men, men det här är ju bara en behandling, symptomatisk behandling. så att, säga. att Gängen finns ju kvar. Ja. Det är ju bara att man begränsar deras platser något. Men Kommer det här lyckas, tror ni? Är det här ett första bra steg? Eller kommer man behöva tänka ännu längre? vad tror ni? Alltså, Risken är ju att det blir som med övervakningskameror, att brottsligheten bara flyttar. Att polisen eh, eventuellt kommer då se bara den här förflyttningen, att buset flyttar från en plats till en annan. Så att De flyttar alltså utanför vistelseförbudets gränser precis som man gör om man installerar såna här fasta övervakningskameror. Då inser snabbt buset att ja, det är där de sitter. Det är därför man har förespråkat de här mobila övervakningskamerorna som man lättare kan flytta, för att de här fasta kamerorna har ingen, ingen effekt. Så att Det blir också ett problem om man har ett fast vistelseförbud inom ett geografiskt område och buset flyttar någon kilometer bort, då måste man hela tiden flytta Mm. Vistelseförbud, kan... för då skapar de otrygghet på andra ställen. Och man kan inte vara allt för generös som man ska säga när man tilldelar de här vistelseförbuden. Det är ganska begränsade områden som det handlar om. I Rågsved till exempel så handlar det bokstavligen liksom om Rågsveds torg med lite, med lite omgivning där. Mm. Så det är, finns det ganska mycket utrymme att fortfarande röra sig. Mm. Och också här i Göteborg med den här personen som SVT tycker så himla synd om. Där handlar det mm. om ganska begränsade delar av Göteborg också, mm. vågar jag påstå. Visst, det är centrala delar men mm. det är en väldigt stor stad fortfarande. Mm. Det är kan vistas i. Och då skulle man behöva liksom expandera området? Ja, till hela landet rent av kanske. Mm. Ja, men det vore spännande. Så det kanske, då kanske man får de här förslaget med fängelseplatser i Rumänien eller något annat trevligt mm. land. Så kan man börja lösa outsourca problemet dit kanske. Jo, Det skulle vara en fördelaktig tror jag. Men för att börja runda av det här blocket innan vi ska ta in vår gäst som snart kommer med här. Det här är ju ändå, vi har ju sett det här ganska ofta, det här, den här reaktionen från public service att nu händer det här. Det är väldigt sällan man går och pratar med offret. Till utan det är ju förövaren man pratar med. att mm. Man ska ge den här kriminelle upprättelse på något sätt. Och han ska få säga att det, ah, det är synd. Givetvis är det bra att man låter röster komma till tals, men så okritiskt mm. låta då en dömd kriminell, som var både dömd för narkotikabrott och våldsbrott, vilka minnas. Misshandel. Mm. Olaga hot. Det här är ju en av de här gangstersarna som är med och förstör vårt land. Mm. Att han får sitta här och snyfta ut lite. Varför känner verkligen public service här, vi måste ha det här. Han, han måste få tala till punkt nu. Varför vi, någonstans borde väl någon redaktör fatta så här. Vänta, men vi kanske borde prata med polisen också då, i alla fall. Att mm. förstå, det, det här är ju inte en person som har busringt lite eller pallat äpplen. Det är en knarkförsäljare som har begått våldsbrott. Mm. Och så känner man att han måste få någon form av upprättelse. Och allt så där. Hur är det möjligt? Det är väl det journalistiska uppdraget i Desetik som har dragits till sin absoluta spetsar mm. av SVT. För de tycker att de är så himla goda. Vi ska ta in alla delar av samhället men man fokuserar bara på de, de här delarna av samhället så, så att säga. Det ska mm. ju naturligtvis omfattas av deras uppdrag. Men de, det blir skevt naturligtvis. För de har ju som jag sa den här vänsteragendan. Det är alltid synd om förövaren och så vidare. Mm. Det är det som de dras med. Ja. För som sagt, som du säger, det är inget fel med att prata med förövaren. Men man måste ju ha en balans i det hela. Ja. Ja, det är ju lite intressant att han resonerar också som en barnrumpa. Att, <går> nämen att, ja, jag gör visserligen det här, men, men det gör ju andra också. Så resonerar ju barn på dagis. Ja. Ja, men det är kanske är dåligt för affärerna nu att han får gå till andra delar av Göteborg här för att lyckas eh, ta det.